Och här är de nominerade till Sveriges kvalitetskommun 2011. Det är nära till i Kinda. Nära till natur, kultur och människor. Kinda är den lilla kommunen med de stora visionerna. Här på landsbygden i Östergötland strävar man efter att bygga ett samhälle präglat av harmoni, framtidstro och god ekonomi. Det är bredden som är styrkan. På lagom pendlingsavstånd från Göteborg ligger Kungsbacka. Det är kommunen med kundfokus som gärna mäter sig mot andra. Att utveckla och förbättra är inbyggt i värdegrunden. Nacka är den öppna kommunen, där resultaten är det som räknas. Nacka utmanar med frejdig konkurrens och vågar ta nya grepp. I grunden ligger tilliten till varje människa och tillåtelsen att göra fel ibland. Uddevalla i hjärtat av Bohuslän går in med liv och lust för att utveckla demokratin och de kommunala verksamheterna. Duktiga medarbetare uppmuntras och företagsamheten frodas i kommunen som stoltserar med 27 mil kust och Sveriges vackraste väg. Östersund är kommunen som ger mer tid för att verkligen leva. Vackert belägen vid Storsjön, på gränsen till fjällvärlden, med en lagom puls och mycket charm. Visionen är hållbara Östersund med värden som varar. Demokratiskt, socialt, ekologiskt och ekonomiskt.